jag ska börja med att säga att det är vår tids största fråga vi jobbar med. Vi jobbar med energi och vi jobbar med miljö i kombination. Enersize är ett bolag som grundades för ett antal år sedan i forskning och är en sammanslagning av ett antal forskningsbolag. Och vi jobbar som sagt med att sänka CO2-utsläpp, att sänka energin i industrin. Här är vi lite blygsamma och säger att vi kan göra det med mer än 30%. Vi kommer gå in på det lite mer i detalj så småningom här under presentationen. Det vi gör och det vi är experter på, det är energioptimering. Vi jobbar tillsammans med industrin, mestadels med tryckluft men även med andra delar för att se till att hjälpa dem att sänka sin energiförbrukning. Och tryckluft är den största enskilda förbrukaren i de flesta industrier och därför är det extra intressant. Vi levererar och arbetar med mjukvara som vi själva har utvecklat. Vi arbetar naturligtvis även med andra system som är kompatibla med dagens alla krav. Men det är det som är det viktiga i vår tjänst. Det vi gör är så att vi jobbar med energieffektivisering och förändring. Det är en viktig del i alla industrier. De behöver en fördjupad kunskap om detta. De flesta känner till att tryckluft är ett stort problem. Men de vet inte riktigt hur man ska hantera det. Vi hjälper dem med systemöversyner, vi hjälper dem med risk management och ser till så att de får fullständig kontroll på det här. Det gör att de kommer att spara otroligt mycket pengar, men det gör också att de uppfyller en massa krav som kommer i och med de nya standarderna och EU-reglementerna. Det man kanske som privatperson inte riktigt vet är att cirka 10% av all energi som förbrukas inom industrin går till just tryckluft. Tryckluft för oss privatpersoner är ju oftast att pumpa cykeln och cykel, eller bildäcket kanske. Det går åt otroligt mycket energi även där. Men inom industrin använder man det till allehanda maskiner. Och det är ett mycket effektivt och enkelt sätt för att distribuera kraft ut till produktionen. Men det är otroligt ineffektivt sett ur energiförbrukning. Vi har sett betydligt högre siffror än de här 40-55% på de kunder vi har varit ute på. Men det är någon slags genomsnitt och ni ser att Energy Department från USA har ju plockat fram ett antal rapporter om detta. Även EU har plockat fram otroligt många papper på det här. Tryckluftsläckage är en del av detta. Det är också en del av det vi jobbar med. Men vi jobbar också med helheten så att det är inte bara de här ynka 25%. Jag vill bara göra en jämförelse för jag tänkte det är svårt att kanske förstå hur mycket det här handlar om. Men det är ungefär lite drygt vad inrikesflyget förbrukar som vi sparar. Tar man en snabb kalkyl här och säger att ungefär 45 terawattimmar går åt till tryckluft inom industrin. Av det är 10% tryckluft. Av det sparar vi hälften, roughly. Vi kanske sparar lite mer, men säger att det är 50% ungefär. Det skulle innebära att vi ligger lite över vad inrikesflyget faktiskt släpper ut. Och då kan man säga att ja, men det är väl kul, vi kan inte sluta flyga. Det är kanske omöjligt, för då måste vi ersätta det med någonting annat. Då ska vi åka tåg eller någonting annat, släppa också ut. Men då ska vi komma ihåg att tryckluften, det är rent slöseri. Det går inte till någonting alls. Ingenting användbart. Det är rent slöseri som vi förhindrar. Produktionen fortsätter som vanligt. Viktigt att veta är att vi är helt oberoende av kompressortillverkarna. Det är det som kunderna tycker är en viktig poäng. Det är nämligen så att det finns ett antal ganska få kompressortillverkare på marknaden. De gör mycket arbeten ut hos kund på kompressorerna men tittar inte över systemen. Och det är ett stort problem för kunden för man vet inte om man behöver en ny kompressor om man behöver se över systemen. Här hjälper vi dem att göra en systemanalys, se till att de får fullständig kontroll och att de kan spara pengar istället för att bara köpa nya större kompressorer.
Ni som har följt oss sedan tidigare har lite koll på vad vi arbetar med kanske. Men jag tänkte annars jag ska göra några exempel från vad är det egentligen det här innebär konkret. Det här är en kund i södra Sverige inom livsmedel. Som ni ser så har de en energikostnad på ungefär 3 miljoner. Vi har faktiskt i det här fallet sparat lite drygt 1,5 miljoner hittills åt dem på den siffran. Det innebär att de har sparat faktiskt, eller gjort en ökad besparing på ungefär 12% på sista raden. Tar man deras vinst och så tittar vi på den här 1,5 miljonen som motsvarar ungefär 12%. Och det är rent slöseri. Det är ingenting de använder. Det är bara pyser rakt ut ingenstans. Gå in i vilken industri som helst i Sverige. Även om den är nyinstallerad så kommer du att höra ett väsande ljud. Det är bra för oss. Ring mig. Ett annat exempel här. Lite längre norrut. Här har vi en kund där vi har gjort en mindre besparing här i en hall. Och sen håller vi på nu att titta över det här. Det visade sig då att det här var en kund som hade ganska bra koll, trodde man. Nu visade det sig att det hade man ju tyvärr inte, utan har vi också lyckats spara ungefär 50% av det här. Det har inneburit att vi nu får diskussion om att faktiskt göra det här även på deras andra sajter i Sverige. De har 6, tror jag. Så det är spännande. Nu var det väldigt stora tal, därför så tänkte jag att vi ska ta ett exempel från en mindre kund också. Den här kunden hade faktiskt ett helt nytt system. Man hade precis bytt kompressor. Och det är ju, då tror man ju alltid frid och fröjd. Jag ska inte säga vem kompressortillverkaren var, för det är lite onödigt. Men det finns tre, så en av dem. Man gjorde en besparing på 60 000. Det låter ju inte jättemycket, men det motsvarade ändå ungefär 5% på sista raden för det här bolaget, som är ganska litet. Man hade investerat ett antal 100 000 i en ny kompressor, helt i onödan dessutom. Det stöter vi på ganska ofta, tyvärr. Att vi kommer in så att säga när man redan har bytt. Och det börjar vi ju liksom uppmärksamma mer och mer. Det vi gör rent konkret, det är att vi hjälper kunden att göra en analys. Det kallar vi för X-ray. Det kan man göra en gång. Eller så kan man göra det flera gånger kontinuerligt för att man vill ha stenkoll. Därefter gör man en kontroll på vad har vi kommit fram till. Sen gör man en läcksökning, hjälper kunden att se var läcker det, vad är övriga problem i systemet. Men Q-Leaks hjälper dem att ta reda på hur systemet i sin helhet mår. Och det är en stor skillnad jämfört med att bara gå ut och göra en läcksökning. När vi sen har gjort de här två, då hjälper vi dem att mappa upp och göra det här som en helhet. Hur ska vi nu åtgärda detta? De flesta har inte den kompetensen eller den dokumentationen, utan man vet att det är fel. Här har du en rapport, varsågod. Ni förlorar 4 miljoner om året. Tack ska ni ha. Vi tycker att det är lite taskigt att släppa dem där, så vi försöker att hjälpa dem att göra en komplett reparations- och underhållslösning. Vilket innebär att vi går över i Q-Leaks andra del. Där man har hela reparationssystemet, underhållssystem och allt. Så att de har en färdig programvara som hjälper dem att lotsa dem igenom hela processen. Och man kan också se och följa rapporterna. Sen i nästa steg så går man över till vad vi kallar Q-Money. Då har man stenkoll på sitt system löpande och får realtidsdata. Här får man också mycket information om hur systemen, om de kan producera mer eller om man börjar slå i taket när det är dags att titta på en ny kompressor eller så vidare, och så vidare. Så det vi har gjort är att vi har ju då gjort en vändning av det här bolaget som är ett forsknings- och utvecklingsbolag från början. För drygt ett år sedan så bad styrelsen mig att titta över hur vi ska få det här till marknaden. Det vi har gjort nu, det har vi gått de här vägarna. Vi är här någonstans nu tycker jag. Där vi börjar se att vi börjar få traction på marknaden och kunderna börjar tycka att det här är spännande. Det har varit lite svårt att få fram rätt erbjudande.
Vi har inte vetat från början vad kunden ville. Det är lätt att akademiskt sitta hemma på kanten och tycka att ja, det är det här som är intressant. Den här grafen, den här informationen, den här reparationsrapporten är intressant. Då har vi varit ute och pratat med kund och fått reda på vad är det egentligen de vill ha. Vi sa att en företagsvändning tar normalt 2-3 år att gå från forskning till marknad. Det är ganska normalt. Ambitionen var då att vi ska göra det på halva tiden. Det var ambitiöst. Det innebär att vi ska vara klara i höst. Än så länge ligger vi före plan. Så att min förhoppning är att vi kommer att nå det. Och vi jobbar rätt mycket brett nu med att se var når vi kunderna som allra enklast och allra bäst. Var får vi bäst traction? Som alla vet så är ju försäljning ett numbers game. Träffar jag 100 personer så får jag kanske ha möte med 50 och då kanske jag säljer till 10. Och det där är ju någonting som man måste testa och se. Var når vi då våra kunder på bästa sätt? Vi har också gått från den här siffran. Man sa från början att vår kundgrupp är alltså 1206 företag i Sverige. Så är det inte. Det är bara storföretag som sagt. Det är klart att där tjänar vi ju som allra mest pengar. Men jämför vi med att vi har 25, kanske till och med 75 000 som är potentiella kunder för att använda en eller flera av våra programvaror och våra system, så blir vår marknad mycket, mycket större. Och det är mycket intressant. Sen är det ju så att det här är en process. Industrin är igång ofta 24 timmar om dygnet, årets alla dagar. Man vill inte ha stopp i produktionen för det kostar pengar. Det gör att vi har en trappa kan man väl säga som gör att det tar lite tid att ta oss genom hela processen med kunden. För kunden kommer att vilja ha först en initial beställning där vi tittar på hur ser systemet ut, vad kan vi göra, vad är det som brister. Det tar oss oftast någonstans 1-3 månader och 1-3 månader att genomföra en audit. Därefter så tittar vi på reparationsordrar, monitoreringssystem, så att hela den här processen tar någonstans runt ett år. Jag tror att vi kommer att kunna speeda upp det här efterhand som vi lär oss att hantera kunderna på ett bättre sätt. Men idag så ligger vi ungefär här. Och det är viktigt att veta. Jag ska också nämna att licensbeställningar och konsulttjänster. Konsulttjänster är någonting som oftast följer på den här revisionen, det vill säga auditen. För i det så ser vi hur hela systemet mår, inklusive kompressorsystemet som ofta är det som man vet hur man ska hantera. För då ringer man till någon av de tre stora och så ber man om hjälp. Men här får man då en konsulttjänst av oss där vi kan gå in som experter och hjälpa dem att tolka det man får från kompressortillverkarna. Vi konkurrerar alltså inte med kompressortillverkarna. De jobbar med sina kompressorer, vi jobbar med hela systemet. Vi har ett antal partners både i Sverige och utomlands. Vi har ändrat lite, vi hade exklusivitet på några av dem. Jag tycker att det är en av ondo, därför bytte vi det. Så att numera ger vi ingen exklusivitet. Vi tror på att det är bättre att den som tycker det här är intressant också ser till att marknadsföra det. Det innebär att vi har olika typer av distributörer, servicepartners och tillverkare också. De här distributörerna har blivit en intressant marknad för oss. Det är ett antal vad ska man säga, företag som jobbar tajt med industrin för att minska deras leverantörsantal och också deras leverantörskontakter. De företagen är superintressanta för oss, för deras uppgift är att sänka industrins kostnader. Och hur gör de det? Jo, dels så pressar de priserna till alla stackars leverantörer. Men de söker också andra lösningar där de kan pressa ner kostnaderna. Och där är ju vår lösning fenomenal. För har de ett sparbeting på kanske 3-4% så löser de ju det redan på en månad eller tre här. Så det är väldigt praktiskt.
Och vi har som sagt tecknat avtal med ett par nya sådana, och det kommer förhoppningsvis någon till här i rappet. Servicepartners, det är de som gör själva servicen ute hos kund. Det finns ett antal sådana också. De konkurrerar oftast inte, så därför kan man ha båda, inga problem. Och sen är det tillverkarna själva som ofta vill ha en programvara som funkar att göra läxsökning och reparationsplanering på. De system som finns ute idag har oftast inte planeringssystemet. Och det är också detta som vi kan leverera till branschens egna organisationer, det vill säga industrin själv. Även om man inte så att säga vill göra jobbet själv, så vill man kanske ha kollen. Man vill låta sina reparatörer och underhållstekniker kunna lägga in och rapportera in i systemen. Vi har också på gång ett nytt samarbete med ett utbildningsföretag här i Sverige. De jobbar mot, eller egentligen med, alla typer av utbildningar. Och de, och vi har, eller jag och de har diskuterat det här ett antal varv på hur vi ska kunna nå ut till industrin som behöver hjälp med att just energieffektivisera. Man har väldigt dålig koll ut i industrin på hur man faktiskt gör. Det är lätt att beställa en rapport från någon stor konsultfirma, men det är väldigt svårt att få någon faktisk handling. Hur gör jag? Hur kan jag som industri- och maskinarbetare ute faktiskt hjälpa till i den här processen? Och den utbildningen passar väldigt väl in i den utbildningen vi har till våra partners. Så det är något som kommer här. Och vi har också fått nu besked om att vi kommer få göra ytterligare satsningar på Polen. Så det kommer mer information om det så småningom. Då kan man ju fråga sig, tjänar vi några pengar? Nej, vi gör ju inte det nu, men vi ska ju göra det, vi tänkt oss. Och för att göra det så behöver vi avsluta ungefär 200 affärer i år. Och nu har jag inte gått ut med någon siffra efter mars, så att det kan jag inte göra. Men man kan väl säga att det här jobbar på rätt så bra. Man kan också säga att flera av de här är ju både partnerprojekt och egna projekt. De flesta är fortfarande i Skandinavien, Sverige, Norge, Danmark är absolut störst. Vi räknar med att Polen också ska komma här nu under sommaren. Men det är alltså inte särskilt många affärer vi behöver ta. Och många av de här affärerna ska man också förklara att de är följdaffärer som ni såg tidigare. Vi börjar med initialorder och sen så går vi ner i den här trappan. Så att det är ju lite så att det är många samma kunder. Men det är många affärer på samma kund. Det här är mest för att illustrera hur mycket tryckluft olika industrier använder och vilka som är prioriterade. Just nu har vi långtgående dialoger med den här typen av bolag som jag har highlightat här. Egentligen har vi med kemikalier också, missar jag faktiskt. Där har vi precis gjort ett jobb med en stor färg- och kemikaliefabrik faktiskt i södra Sverige som ser ut att kunna generera ytterligare affärer här faktiskt. Så att det är de högst prioriterade, men alla produktionsindustrier är ju så att säga våra kunder. Varför vill då kunden jobba med oss? Ja, dels för att vi är oberoende. De har ju också då krav på sig från EU, från staten. Och det gör ju att man måste helt enkelt göra den här transformationen. Och man måste se till att rapportera in vad man gör för att minska energiförbrukningen. Vi tycker att det är ju i och för sig kul, men det är mycket roligare om incitamentet är att tjäna pengar. Och för dem är det att tjäna pengar. Jobbar man med våra system så tjänar man rätt mycket pengar. Den här tänkte jag mest för att illustrera att vi jobbar liksom hela vägen, medan många av våra, om vi säger kompressortillverkarna, jobbar här. Nej, vi gör så här istället. Kompressortillverkarna jobbar bara i de första stegen. Vad ska vi säga? De jobbar här. De tar fram data.
De analyserar väldigt lite. Och här borta så gör en del, vad ska man säga, servicetekniker, service på system och underhåll. Men hela den här processen där man planerar, analyserar och ser vad som egentligen är problemet, det är det ingen som i princip gör. Så devisen är ju att mäter man så vet man, och då kan man också göra någonting åt det. Och vi har väldigt tydliga enkla kalkyler som kunden får ta del av, där vi matar in deras siffror och så får de ut exakt vad det här kommer resultera i. Så att det är väldigt enkelt för kunden att förstå, men återigen är vi där, och det ska ju, för det är många som undrar varför säljer inte så mycket mer. Det är ju så att de måste tyvärr ofta stänga ner verksamheten för att vi ska kunna montera våra grejer. Och det gör man inte så jätteofta. Man kan säga att sommaren är ju, då skulle vi vilja vara fler. Men mitt i produktionstid, det vill säga mitt på våren och hösten, är det svårare. Men vi planerar givetvis upp det där så att vi ska kunna hinna med så mycket som möjligt under veckorna i sommaren. Det här var mest för att illustrera en väldigt dålig bild, ser jag. Det illustrerar hur kostnaderna är fördelade i industrin. Så det är ganska stora kostnader vi pratar. Här är det liksom 15-20% någonstans, kanske 10 ska vi säga, i snitt av den totala energin i industrin som går åt just till liksom, produktionskostnader. Det motsvarar, om vi tar bara ett exempel här på C35, cement och plaster, de ligger någonstans i mitten här. De gör om med 2,5 miljoner euro ungefär på det här. Och kan vi då halvera det, så tittar vi på branschsnittet och på vad de tjänar, så skulle vi kunna öka deras nettovinst med 15-20%. Det är naturligtvis en väldigt grov beräkning, men det är intressant att se. Så det vi gör, det är att vi jobbar med mjukvara. Det har ni kanske förstått. Vi jobbar med expertrådgivning och vi jobbar faktiskt även ute på plats. Antingen via partners eller direkt med egen personal. Och det gör vi för att vi vet att kunden vill inte ha en rapport som säger att allt är skit. Tack ska ni ha. Utan de vill veta hur gör vi någonting åt det. Och de vill ha hjälp att göra någonting åt det. Och det är en trestegsprocess där vi börjar med X-ray. Vi fortsätter sedan att planera och identifiera var alla problemen finns. Sen skapar vi en ny baseline till dem. Och sen börjar man med Q-money och ser till så att man upprätthåller och kanske långsiktigt går ner mot noll. Mest för att visa konkret vad det vi gör. Vi är ute på kund. Vi gör faktiska mätningar ute hos kund, visar dem vad som gäller. Vi ger dem fullständig data så att de förstår sina system. Vi ger dem en totalrapport som kan kännas otroligt avancerad. Men våra kunder brukar säga att när de har träffat våra experter så är de mycket, mycket glada för att de förstod vad den innehöll. För det hade de aldrig gjort innan. Vi ser till att dokumentera allt, visa dem exakt hur det ska gå till, vilka reservdelar som behöver bytas, när de kan bytas. Behöver man stänga ner produktionen för att byta just den här? Nej, kanske inte. Då hamnar den på en specifik lista. Det här sparar otroligt mycket tid. Och det här är vi ganska unika om. Eller jag skulle säga vi är unika om detta. Data finns för alla nivåer på företaget. Från industriarbetaren, underhållsteknikern, ända upp till ledningen och hållbarhetschefen. Lätt för dem att ta fram rapport och information. Och det finns som sagt otroligt mycket data i det här. Och monitoreringssystemet är nästa steg som ständigt håller ajour och ger larm. Och det här är också de här analyserna. Ni har säkert, om ni har följt oss, sett att vi har fått en hel del patent. Vi har patent på de här analyserna och det är väldigt unikt också. Det är ju helt unikt som är patent. Larm är naturligtvis en viktig funktion. Den är vi inte ensamma om.
Men analyser är vi ensamma om, och det gör att vi kan göra mycket mer avancerade saker än vad våra konkurrenter skulle kunna göra. Eller ens är intresserade av att göra. Nu har jag 5 minuter kvar, så nu ska jag bara snabbt berätta också vad det är vi har gjort. Vi skulle göra en vändning av det här bolaget. Det vi har gjort är att vi har minskat vår burn rate radikalt. Vi har fått ut en ny organisation. Vi har plockat fram data från kunderna på vad de egentligen vill ha. Vi har sett till att också ta fram mer kunskap i bolaget så att vi kan ge dem en bredare och djupare förståelse. Och vi har breddat vår målgrupp. Och som Peter sa så är vi ute på en emissionsrunda, och det gör att vi söker pengar nu för att slutföra det här. Och det är ju tänkt att vi ska öka försäljningen och leveranspersonal. Det är ju det som är kloen i det här. Vi måste träffa ännu fler kunder. Vi måste kunna leverera till dem. Och det är det vi jobbar på. Vi är som sagt väldigt nära vår slutmål. Kort kan man väl säga att vi har ju gått från forskning och utveckling till försäljning. Energi är vår största fråga just nu, och det kommer att bli ännu tuffare för företagen. Och då kan de lika gärna jobba med att tjäna pengar på det istället för att det bara ska kosta dem pengar. Så här ser vår emissionsinformation ut. 12 öre per unit. Och för att förklara det lite enklare så kan man säga att en aktie ger en enhet 13 units rätter, ger totalt 20 aktier. Mer information om det här finns naturligtvis på vår hemsida, energize.com. Där står allt, och är det så att ni har några frågor så är det bara att ställa dem. Det här är den absolut billigaste, mest effektiva sättet för industrin att lösa sin del av energireduktionen. Tack. Tack själv. Tack Johan. Jag ser redan att det är några som vill ställa dig mot vägen här, så jag tycker vi slänger oss in i frågestunden med detsamma. En kort fråga. Det var rätt ordval. Jag träffade på er första gången för kanske en drygt 10 år sedan. Då var fakta de samma. Massvis att spara genom att förhindra onödigt slöseri. Yep. Och det fanns diskussioner med stora koncerner som hade tiotals eller hundratals stora industrianläggningar. Men ingenting har hänt. Sen har företagsledningar kommit och gått. Så att man har inte hittat något system som de tilltänkta kunderna känner liksom förtroende för på något vis. Varför ska jag tro nu, 10 år senare, att ni har ett system att ta betalt för era tjänster som de tilltänkta kunderna accepterar? Det ska man väl säga att vi har redan sett en ökning i försäljningen. Det är ju åtminstone ett gott tecken. Sen kan man väl säga att fokus var ju inte försäljning. Fokus var utveckling under många år. Under alla år, fram tills förra året egentligen. Man hade egentligen, som du sa, ett antal stora kunder som man forskade tillsammans med. Men man fokuserade inte alls på sälja. Och det är det vi som styrelsen sa, att nej, nu får det räcka. Nu får vi ge oss på att gå ut och sälja det här till kund och se till så att det blir rätt produkt till rätt kund. Och kundfokus var ju 1200 bolag då. Men man hade egentligen inte frågat kunden vad de ville ha. Och det är det vi har gjort nu. Och nu menar jag på att nu har vi en produkt som kunden är ute efter. Och som vi faktiskt kan leverera på. Tidigare levererade vi ingenting. Vi forskade. Tyvärr. Okej. Okay. Tack Johan. Har vi fler frågor? Pengarna som ni frågar efter. Hur kommer ni att använda dem? Du gick igenom det lite snabbt, men kan du repetera? Är det
leveranspersonal bland annat. Vad sa du? Pengarna? Pengarna. Pengarna. Ja, det ska jag ha med oss till marknad. Det kan man väl säga är den huvudsakliga. Det finns spesat med i detalj, men alltså, egentligen är det så att jag är bara intresserad av att nå ut till kund. Vi ska prata med fler kunder, vi ska göra fler affärer, det är det enda det handlar om. Sen kommer vi naturligtvis att behöva lägga en del pengar på att justera programvaran, se till att vi lägger till saker som kunderna efterfrågar. Men det är det vi har sammanställt nu under året. Så att den programvaran är ju uppdaterad nu. Sen kan det ju alltid vara så att några specialgrejer kommer in. Nu kommer det mesta av det läggas direkt på kund. Så att det kommer de själva få stå för. Okej. Okay. Ytterligare någon fråga? Två, tre viktiga saker för oss att ta med när det gäller Enersize. Vad är det du vill trycka extra på, Johan? Alltså för mig handlar det om att det här är ju en otroligt viktig fråga. Vi pratar ju om vår tids egentligen största fråga, energiproblem. Politiker pratar om att vi har energibrist. Och det har vi ju. Deras lösning ligger 2035-2040 någonstans. IEA, Internationella energiagenturen, de säger att det kommer inte att funka. Vi måste göra någonting här och nu. Och deras lösning och förslag är spara energi. EU är inne på den linjen. Sverige inte riktigt så mycket. Men jag tror att vi kommer dit. Okej. Okay. Stort tack. Och för den som vill veta mer så går det alldeles utmärkt att titta på Enersize hemsida där hela erbjudandet finns presenterat. Stort tack. Det finns mer information där. Så att ja. Lös gärna på om det också. Bra. Tack så mycket, Johan. Tack så mycket. Då ska vi